med att borsta ut håret ordentligt så alla tovor och allt försvinner. Det jag börjar med nu, jag ska göra en fläta. Så jag tar lite utav hår på sidan. Samma sak på den andra. Och sen i mitten. Så det blir uppdelat så det är lika mycket hår. Börja sedan och fläta precis som att du ska göra en vanlig fläta. Nu kommer ut en bit så att det är lite hår kvar. Sätt då ihop de yttersta som är på sidorna och ta ihop dem. Och den som är mittersta är helt själv. Så jag har två här och den som var i mitten själv. Sen tar du för löst och drar uppåt så att de två följer med och en är kvar. Drar upp, sen släpper ut försiktigt och sen bara sätter på en vanlig hårsnodd. Då får vi en fläta som inte ser vanlig ut, lite annorlunda och coolare. Och som är enkel att göra. Nästa sak jag tänkte visa er är också en enkel. Du tar hår från båda sidorna. Sedan sätter du en hårsnodd. Allt hår från båda sidorna sitter ihop. Sedan tar du den här svansen som har blivit, så är det ett hål emellan här. Där tar du den här svansen och bara trär igenom en gång. Och då har du också en stilig frisyr. Det jag tänkte visa er nu är också väldigt enkel. Tar hår från sidorna. Sen tar du hår som hänger ner och för över till andra sidan så att de sitter fast och den på den här sidan är kvar. Sen gör du samma sak från den andra sidan och trär över och fortsätter så. Och när det är slut på hår som hänger fritt så tar du bara en bit i taget av det andra håret. Sen om man vill ha lite mer stil på det så går det att dra ut dem lite grann. Det ser lite mer rufsigare ut. Jag tänkte nu visa er en fläta som är enkel att göra i sin egen lugg för att få bort den från ansiktet. Börja med att dela upp håret i sin vanliga bena. Börja att ta rätt så mycket hår. Så bara gör du först en vanlig som. Sen tar in hår i den understa. Till den andra översta. Sen bara fortsätter det nedåt så att den går ner nedanför örat. Den sista flätan vill hon avsluta med att göra in på mig. Så jag låter henne bara köra i den fria händer. Så, varsågod. Så får du berätta vad du gör också. Jag ska göra det. Du får prata lite högre.
Jag ska göra en fiskbensläppa. Sätter upp nu så inte Dor åker in i andra. Ska du göra två plätor? Hon har gjort en fiskbensfläta här och hon ska göra en inbakad fläta på andra.